Attans, det här var ju inte bra. Hela planet är ju trasigt. Vi tappade en massa delar under landningen. Vi måste samla ihop dem för att kunna komma hem. Men hur ska det gå till? Jag har en idé. Det finns ett jättestort gummiband i flygplanet. Vi kanske kan använda det och göra en slangbälla. Sen kan vi skjuta planet till de andra öarna. Det var en bra idé, Panders. Gå och hämta gummibandet och fäst det mellan två träd. Jag ska kolla om jag kan hitta någon som kan hjälpa oss. Jag har räknat ut hur mycket kraft det behövs och skrivit ner det på en lapp här. Kan du hjälpa mig att lista ut vilka apor vi behöver för att det ska bli tillräckligt med kraft? Åh, vad jag är törstig. En jättearg haj har bosatt sig i sjön där jag brukar hämta mitt vatten. Så jag har inte druckit något på flera dagar. Hej, hej! Det är jag som är hajen! Laga kakan med rätt kakbit och ge den till hajen. Hoppsan! Kakan blev inte riktigt hel. Hajen vill bara ha hela kakor. Woho! Nu blev hajen glad! Nu kan jag äntligen hämta lite vatten. Tusen tack för hjälpen!